Hallo. Fredagen den 4 februari 2022. Är vi igång igen? Ja, det regnar Trelleborg idag. Ja, det är som det är i februari. Idag tänkte jag berätta lite om min designer till skivomslag. Han gör säkert andra grejer också, men han är känd för mig som skivomslagssnubbe. Men innan dess så är jag tvungen till att ta ett par skämt som jag har fått hjälp av Siri än en gång. Är ni med? Vilket djur, ja, fusklapp. Vilket djur kan hoppa högre än ett hus? Alla djur, för hus kan inte hoppa. Kuggis. Kommer in till säkerhets skull. Vad tränar katterna på gymmet? Spinning. Katter tränar inte på gym, men what can I say? Den här killen är en kanadensare. Och han har gjort skivomslag till många kända artister, mycket rock, hardrock och sånt där. Whitesnake, Queensryche, Saga som kanske inte är så hardrockigt, men även till Céline Dion till exempel har han också gjort omslag. Han heter Usain. Jag skrev ner det för säkerhets skull. Oj. Tecknat lite på baksidan här ser jag. Han har gjort skivomslag till många, men han slog igenom för att han gjorde skivomslag till en speciell grupp som jag gillar skarpt. En av mina favoritband, och jag har följt dem sen tidigt 70-tal faktiskt. Och de bildades 1968, höll på till 2018, så de höll på många år. Men från 74 till 2018 så var de samma medlemmar i bandet. Ganska unikt kan jag tycka. Och bandet är Rush, kanadensiskt band. Och alltså jag älskar ju han Usain, han var ju hade Hipgnosis, en designergrupp från London som jag gillar skarpt och som har varit stor influens på mitt arbete som fotograf och så vidare. Men hans omslag är ju fantastiska. Permanent Waves till exempel. Alltså jag älskar ju liksom text och bild och allting som har med sånt att göra. Power Windows, ett omslag som han har målat, Usain, duktig konstnär också. Moving Pictures, en klassisk platta med Rush. Så bra. Den första liven de kom ut med som jag har spenderat många, många, många timmar med att lyssna på. Alltså, kolla. Oh, man älskar sånt här. Massor med bilder. En platta som heter Signals. Som också är väldigt bra. Ska berätta lite om den. Bilden är tagen av en kanadensisk fotograf som heter Deborah Samuels. Den är inte plåtad på en gräsmatta utan den är plåtad på ett tak. Och gräsmattan är en vanlig matta och vattenposten har de fått bära upp. Och sen dalmatiner som står och luktar på vattenposten. Gömde lite godis där så att den skulle stå och lukta. Men det är sånt här jag gillar liksom. Det är inte. Man får fundera lite på vad omslagen betyder. Dalmatinon och brandposten. Dalmatinon användes för, kanske inte här, vet jag inte, men i Kanada var i alla fall
när brandmännen skulle rycka ut när det var hästdragna brandbilar så att säga. Så sprang dalmatinern sidan om för att lugna hästarna. Av någon anledning så blev de lugna av det. Så dalmatinern är fortfarande en maskot på många brandstationer i Kanada. Simons. Mm. Ja, det är, man saknar de här gamla vinylplätorna. Eller ja, jag har ju massor, men ja, ni vet vad jag menar. Spotify för alla ära, men ja, men vad säger ni? Känner vi oss nöjda för idag? Jag önskar en härlig helg, för det ska jag ha. Ska laga en god maträtt som jag faktiskt har berättat om här tidigare. Gott glas vin till dig. Hej.